Men jag heter Alvar Erik, jobbar just nu på ett företag som heter Redpipe. Och jag jobbar med ljud och musik. Och det vi gör egentligen alla typer av ljud och musik. För film, för spel och för olika interaktiva upplevelser. Och jag jobbar då där som interaktiv producent och har hand om alla de här interaktiva upplevelserna. Började 2008 på ett annat företag som heter Dynamo. Och vi tog då fram en helt egen motor för att spela ljud och musik i webbläsare. På den tiden så fick man använda något som heter Flash, som var väldigt, väldigt trubbigt. Men folk ville göra väldigt mycket. Så att vi tog fram en motor som lade sig som ett lager på Flash, framförallt för att kunna göra interaktiv musik och göra skojiga interaktiva musikupplevelser. Användningsområdet för det här är ju väldigt luddigt. Det som jag har hamnat i mycket blir nog i gränslandet konst, skulle jag säga. Så vi har gjort väldigt mycket interaktiva upplevelser där man liksom vill... Det är inte en Tumblr-blogg, det är inte en WordPress-blogg, utan det handlar om att man vill skapa olika känslor. Och då är musik ett väldigt kraftfullt verktyg som väldigt få människor använder. Och jag tänkte egentligen hålla det här väldigt, väldigt kort och prata lite om teknikerna man kan använda nu. För ljud och musik har varit väldigt åsidosatt. Det har varit väldigt, väldigt svårt att programmera ljud och musik. Vilket gör att de flesta här har nog ganska dåliga upplevelser av ljud och musik på framförallt internet i webbläsaren. Det är oftast någon banner som börjar skrika och den typen av saker. Men nu för tiden så kan man faktiskt göra riktigt bra grejer. Och då ska ni framförallt skriva upp något som heter Web Audio API, som helt enkelt är någonting som alla de här browsermakarna jobbade fram. Google höll väl högst i den flaggan. Och det gör är att de har byggt in grundläggande ljud- och musikfunktionalitet i browsern. Och sen så har de då skapat ett API, som Peder så förträffligt förklarade tidigare, som gör att man väldigt, väldigt lätt kan komma åt olika funktioner. Så från att man måste vara riktigt dunderbra på matte och fysik och programmera ljud väldigt grundläggande, så har man helt plötsligt ett verktyg där man kan säga: skapa en miljö där jag kan göra ljud, ladda några ljud och spela ljud. Med liksom tre rader kod i princip. Och det som Web Audio API även gör, som har varit extremt svårt, är att den kan tajma saker. Vilket är bra när man ska göra just musik. Du kanske vill att en trumma ska spela i takt, till exempel. Vilket har varit väldigt svårt förut. Men nu så finns det här då inbyggt i browser. Nästa grej ni ska skriva upp är tone.js. Som är ett fantastiskt verktyg som är byggt uppe på Web Audio API. Då, som helt enkelt är till för att bygga syntar. Och att skapa ljud i realtid. Och att processera dem. Låter kanske luddigt, men det alltså, du behöver inte ha ljudfiler alls. Utan precis som en synt som man ser att musiker använder på scen, så kan du skapa ljud direkt från kod. Vilket gör att du kan skapa superresponsiva saker. Du kan skapa ljud och musik som helt enkelt anpassar sig efter användarinput i realtid. Tidigare så har det då bestått av att man har ett klaviatur, alltså något som liknar ett piano eller kanske en liten trumma som man slår på, och så skapar man ljud. Men det man kan göra nu är att man kan ta de här väldigt, väldigt enkla verktygen, så kan man koppla ihop dem med till exempel sin GPS. Kan säkert koppla ihop det med Mathem på något kul sätt. Du kan helt enkelt ta annan data och så kan du skapa musik av den. Vilket är kul. Och vi har gjort en del sånt. Vi har till exempel byggt, om det är någon som känner till South by Southwest, så byggde vi någon sorts musikmaskin med de här verktygen som helt enkelt parsade tweets och tog GPS-koordinaterna från de tweeten, och sen så gjorde den ett musikaliskt verk baserat på var folk höll hus och vad de gjorde. Inte uppenbart nödvändigt, men ett väldigt kul sätt att se vad det händer saker. Alltså om man använder det här flitigt under den veckan då, så kunde man till exempel slå på den här ljudströmmen och så hörde man: nu är det mycket hi-hat. Ja, men då ska jag gå bort dit, för där händer det något kul.
ytterst tveksamt om någon använder det så, men man kunde det om man ville. Och en till sak som har hänt på sistone då är att vi har fantastiska saker som Node, och vi har moln, och vi kan synka oss med varandra. Musik är ju en ganska social upplevelse. Och hittills, tidigare så har, om man vill spela musik tillsammans med folk och skapa saker i realtid, så har man behövt sitta i samma rum. Man kanske har behövt lära sig hur en gitarr funkar, gärna hur man stämmer gitarren. Det som har hänt nu är att nu kan vi med de här verktygen helt enkelt synka musik mellan olika webbläsare. Så att med förvånansvärt lite fördröjning så kan du sitta och spela musik i realtid med någon i Kina, USA, vart som helst. Och uppe på det då så kan man med all den här nya fina tekniken så kan man också hitta på nya instrument. Så istället för att du behöver lära dig hur man tar ett G så kanske du bygger ett interface som tar ett G-ackord åt dig. Väldigt abstrakt, det är nu jag skulle haft sin bild till exempel. Men det vi har gjort, och vi har jobbat med Google till exempel på ett projekt som heter Jam with Chrome. Där vi gjorde moderna tolkningar av klassiska instrument. Så att du kunde till exempel få upp ett trumset eller en bas. Och så kunde du välja att trycka på tangenter eller på musen och spela det precis som det vore ett riktigt trumset. Eller så kunde då, med lite enkel matte, så kunde vi få de här instrumenten att kräva väldigt lite input. Så lite som att du egentligen bara drar ditt finger över skärmen, så spelar du jättefina trummor samtidigt som någon sitter i Kina och spelar bas med dig. Väldigt kul och väldigt, väldigt uppskattat. Folk tycker om det här. Vi gjorde ett liknande experiment också där vi gjorde något som heter Plink, som egentligen är ännu lättare. Där du helt enkelt, du får en färg, trycker på skärmen, drar ditt finger upp och ner, så kommer det toner. That's it. Men den här lilla applikationen då, den gör såklart att alla de här tonerna kommer i takt. Och sen så blir det också inslängd i en slumpmässig session med fyra andra människor som du inte kan kommunicera med på något sätt, förutom att de ser och hör dina toner. Vi gjorde det här som ett experiment för att bara prova om det funkade att synka så här. Resultatet är att den har legat öppen nu sedan 2013 tror jag, och snittar på 1-2 miljoner besök om året eller något. Så uppenbarligen så finns det någonting här som folk gillar, och får mejl nästan varje dag av folk som har blivit berörda av det här och ja, men den har betytt något för dem. Så ja, det är kul. Men så kom ihåg helt enkelt WebAudio API och Tone.js. Kan för alla era hackers för den här stupid hacks-grejen sen. Och sen finns även ett verktyg som heter Howler.js som jag tycker ni ska kolla upp. Som handlar mer om att spela upp vanliga ljudfiler. Vilket också har varit ganska svårt. Men nu kan man göra det här med väldigt, väldigt enkelt. Implementera små ljud i sina hacks. Finns användbarhetsfrågor här som är väldigt bra också. Alltså man kan ha ljud för notifikationer och sånt, vilket är bra. Och sen den sista demokratiserande lilla prylen som har dykt upp nu, eller mjukvaran, det är ett program som heter Reaper. Alla som har varit i en musikstudio någon gång eller en ljudstudio har säkert sett program som Pro Tools eller Logic eller Ableton Live och sådana saker. Väldigt, väldigt dyra mjukvaror som är väldigt, väldigt duktiga. Men nu har det då kommit ett program som heter Reaper som är precis lika bra som de här 10 000 kronors programmen, men som är helt, helt gratis. Så jag tänkte nog lämna det ungefär där. Alltså ni kan gå in på något som heter Chrome Music School eller något liknande, kan ni googla på. Så kommer ni få upp en massa fina exempel på det här, där folk har byggt kreativa interface och labbat med det och försökt liksom ta musiken till 2.0, göra den mer social och mer demokratisk. Ja, tack för mig. Erik, jag tror vi ligger ju ganska bra till i tid. Vi har ju till och med tid för frågor helt plötsligt, vilket är helt sjukt. Är det någon som har en ljudfråga så ställ den. Jag tror vi börjar med att repetera frågan. Frågade om det finns stöd för att koppla in MIDI-klaviatur och liknande i webbläsare. Jag kan börja med att säga att MIDI är då ett protokoll som har funnits sedan
1600-talet kanske. Det är som en standardisering över hur man överför musikdata. Så att när man trycker på en ton på ett klaviatur så skickas data vilken ton det är, vilken pitch och så vidare. Jag vet faktiskt inte. Nej, men det vi har är WebMIDI API:et tror jag det heter. Men de bråkar ju väldigt mycket om där, så att det finns ingen standard. Men däremot så är det väldigt... Det är lätt, för MIDI-interfacet är så himla enkelt och logiskt. Så vill man göra det här så tar det ungefär 5 minuter att googla och knoppa ihop något. Men jag kan med största sannolikhet säga att det inte finns någon standard i alla webbläsare än. Typ Internet Explorer kan ju knappt spela ljud än, till exempel. Tack.